Folket i Bild Kulturfront hälsar Per Björklund välkommen, författare till boken Arvet, efter Mubarak. Den handlar om Egyptens kamp för frihet. Per Björklund som står här bredvid mig är frilansjournalist, har tillbringat 3 år i Egypten. Om boken så skriver han: Hårt förtryck och växande klyftor präglade Egypten under Hosni Mubaraks 30 år vid makten. Men 2011 hände det som ingen trodde kunde hända. Folket tog över gatorna och fick presidenten på fall. Hur kommer det sig att du hamnade i Egypten för 3 år sedan? Jag pluggade arabiska i Göteborg faktiskt då, och vi fick chansen att studera en termin utomlands och jag fick välja mellan Egypten och Syrien. Och just då så fanns det en demokratirörelse i Egypten som kallades för Kifaya, som hade fått en hel del uppmärksamhet, och den hände en del annat. Så jag kände att det var politiskt ett väldigt intressant land att åka till. Det var mer intressant med Egypten än med Syrien? Egypten är trots allt arabvärldens största land. Var fjärde arab är egyptier och har alltid haft en väldigt stor politisk betydelse för regionen. Så på det sättet är det också väldigt spännande. Jag skulle vara där en termin men blev kvar i 3 år. Detta att Egypten är arabvärldens största land, tycker du att svenska media behandlar Egypten på det viset? Ja, före det som hände nu med Mubaraks fall. Nej, så jag tycker att det är förvånansvärt lite rapportering om Egypten. Även idag efter revolutionen och Mubaraks fall så är det så att när demonstrationerna på Tahrir var över så försvann mediaintresset från Egypten ganska snabbt. Och det kan man fråga sig varför det är så. Men Egypten får definitivt inte den uppmärksamhet som landets betydelse egentligen skulle göra motiverat. Men hur kände du då? Vad var det som gjorde dig så motiverad att ändå välja Egypten som studieland och frilansjournalistjobb? Det valde jag så att säga när jag kom dit egentligen. För att under min första termin i Egypten så insåg jag väldigt snabbt att det här fanns det liksom saker som hände, saker att berätta om som media i stor utsträckning inte brydde sig om. Hösten 2006 var början på en historisk strejkvåg i Egypten som också var ett uttryck för de växande klyftor och de växande sociala orättvisor som har funnits i det här landet. Och det intressanta är att samtidigt som jag kom dit hösten 2006 så besökte EUs handelskommissionär i Egypten och beskrev det här landet som en ekonomisk tiger vid Nilen och hyllade de liberala reformer som man hade genomfört. Och den här kontrasten mellan hur Egypten framställdes då officiellt och i medierna och verkligheten kände jag det var väldigt slående och någonting som jag ville bidra till att nyansera den här bilden, kan man säga. Hur beskriver du verkligheten som den såg ut då? Vad var det för typ av system som fanns i Egypten? Så Egypten har efter 50 år av militärdiktatur utvecklats till å ena sidan en regelrätt polisstat där alltså polisen och inrikesministeriet och säkerhetspolisen kontrollerar samhället. Det har inte varit ett totalitärt samhälle. Det har funnits ett visst utrymme för kritik i medierna och bland de intellektuella, men alla fackföreningsrörelser och verkliga folkliga sociala rörelser och partier har varit hårt förtryckta. Samtidigt som även vanliga egyptier, alltså fattiga egyptier, när som helst, om de är vid fel plats vid fel tillfälle, kunde råka ut för polisbrutalitet och övergrepp. Så det var ett väldigt hårt förtryck. Men det hade en väldigt stark klasskaraktär, skulle jag säga också. Alltså när jag var där 2006 var det en byggboom i Kairo. Och det var liksom lyxvillor och moderna lägenhetskomplex som växte upp i gated communities i öknen utanför Kairo. Överklassen flyttade ut från stan därför att man såg liksom hur den här sociala situationen blev allt mer ohållbar. Alltså i medierna så beskrevs Kairos slumområden som en tickande bomb. Och det fanns en enorm rädsla, tror jag, för man insåg någonstans att det här var ohållbart och man får
försökte liksom skydda sig från, avskärma sig från sitt eget folk. Du beskriver ju boken här, Arvet efter Mubarak, hur polisen söker upp en rörmokare, tror jag det var, som hade anmält en stöld av en mobiltelefon. Och man söker alltså upp honom i hemmet och kastar ut honom genom fönstret. Stämmer. Har du fler sådana exempel? Så just det här exemplet kommer från en rapport som några människorättsorganisationer släppte 2007, tror jag. Och där man visade då fall av polisbrutalitet med dödlig utgång under det senaste året. Och det här är ett exempel på hur polisen har utvecklats till en institution där all normal kompetens med brottsbekämpning liksom har eroderat, försvunnit, samtidigt som man förlitar sig helt och hållet på våld för att genomdriva någon slags auktoritet. Och polisen, många av de här fallen handlar om en polis som gör en tjänst åt någon familjemedlem eller någon person i utbyte mot mutor och så vidare. Och liksom det har ju överhuvudtaget inte med brottslighet eller politik att göra, utan det är liksom, polisen har börjat fungera som en slags maffiainstitution. Folk betalade stora mutor för att deras söner skulle få tjänst inom polisen, just därför att det var ett skydd i sin tur från att drabbas av de här polisövergreppen. Jag kan inte låta bli att jämföra med den polismakt som fanns, eller som finns fortfarande i Gaza. Det första Israel gjorde när man bombade Gaza 2008-2009, det var att slå ut polisen. Därför att polisen i Gaza var ett skydd för folket. Så uppfattar man det. Hur uppfattar du polisen i Egypten? Väldigt många egyptier har ju liksom under de här åren av förtryck börjat betrakta polisen som ett hot snarare än som ett skydd. Är hela apparaten helt genomkorrumperad? Är polisen i Egypten överhuvudtaget ett skydd för folket? Väldigt liten utsträckning, skulle jag säga. Den är ju ett skydd för delar av folket naturligtvis, därför att det är ju inte vem som helst. Det är ju maktlösa, fattiga egyptier utan kontakter och utan någon röst i samhället som drabbas av det här. Medan de som har pengar alltid kan köpa sig fria, eller till och med använda polisen som ett redskap. Alltså på landsbygden så är polisen ofta i allians med stora jordägare och korrupta affärsmän, hjälper till och då driva bort bönder från sin jord i vissa fall. Och så att polisen är ju ett redskap för förtryck också för de som har den ekonomiska och politiska makten i Egypten. Hur beskriver du armén då, militärapparaten i Egypten? Militären är mycket mer militären är trots allt en värnpliktsarmé i Egypten. Och många officerare är rekryterade från den lägre medelklassen. Det finns väldigt många skikt här som har olika intressen och det är en mindre korrupt institution. Samtidigt har militären enorma ekonomiska intressen. De har tydligen en egen budget, skriver de. Militären driver fabriker, lyxhotell och mängder av företag. Ingen vet hur stor andel av ekonomin som de kontrollerar. Men alltså jag har sett vissa ekonomer bedömer att det kan vara upp till 40% av ekonomin. Andra säger att det är snarare 10%. Men så att armén och de högre skikten i armén har ju enorma ekonomiska intressen att slå vakt om. Det är mycket korruption i samband med vapenaffärer och många före detta militärer, generaler och överstar får jobb inom den privata sektorn just därför att deras kontakter inom regimen och säkerhetsapparaten är en väldigt stor tillgång. Så att, och det visade sig under revolutionen, de här motstridiga intressena, när militären inte vågade, som jag uppfattar inte vågade slå ner demonstrationerna på Tahrirtorget med våld. Därför att man var rädd att de lägre officerarna och soldaterna skulle sympatisera med folket och göra myteri i en sån situation. Man har ju till och med tillåtit de högsta militärerna och armén att ha egna bankkonton utomlands. Det man har gjort är att militären, en lag som utfärdades på 70-talet, gav militären
kontroll över sin egen budget. Det finns ingen parlamentarisk eller civil insyn. Utan intäkterna från militärens fabriker går rakt in i militärens egna konton. Vilket gör att hela den här sektorn är väldigt svår att få en inblick i. Man vet inte ens hur stor den är och hur mycket pengar det är som omsätter. Du är ändå optimistisk om Egyptens utveckling. Ja, jag kan förstå det efter revolutionen som har varit. Men det är lite mer långsiktigt. Vad tänker du då? Jag tänker att om man ska se utvecklingen i Egypten och hela regionen på längre sikt, så tror jag att man ska jämföra med kanske Latinamerika när militärdiktaturerna började falla sönder där. Så det var en väldigt lång process. Och 20 år senare så har demokratin slagit rot i de flesta länder. Samtidigt så har i vissa länder nya folkrörelser, sociala rörelser och vänsterkrafter lyckats komma till makten. Och så här tror jag det kan se ut om 20 år i arabvärlden också. Vissa länder kanske inte förändras särskilt mycket, andra kanske går längre. Men det här är en process, det är början på någonting tror jag som kommer ta väldigt lång tid. Varför tycker du nu att de som lyssnar på dig överhuvudtaget ska köpa din bok? Därför att den här boken, jag började ju skriva den och det var nästan klar när revolutionen bröt ut. Så att den ger ju en bakgrund, den ger en chans att förstå. Jag skriver om den strejkvåg, den historiska strejkvåg som liksom den största strejkvågen sedan 40-talet som skakade Egypten åren innan Mubaraks fall och på många sätt bäddade för den här revolutionen. Men samtidigt så skriver jag om historien från kolonialismens dagar och framåt. Och jag tror att ska man förstå Egypten idag så måste man förstå liksom inte bara Mubaraks regim, man måste förstå hur Nasser-regimen på 50-talet formade Egypten och hur den brittiska 70 år långa ockupationen formade Egypten. Och allt det här liksom försöker jag. Men det här lär väl kanske vara din sista bok som handlar om Egypten. Du har ju väldigt svårt att få komma tillbaka till Egypten. Vad är det som har hänt? 2009 så blev jag svartlistad och utslängd från landet. Jag var i Sverige över sommaren och när jag kom tillbaka så blev jag stoppad på flygplatsen och deporterad efter 48 timmar. Och det berodde ju troligtvis på att jag hade då mycket kontakter med oppositionella, reste runt utanför Kairo, intervjuade fackliga aktivister och andra. Och då och då så blev man stoppad och kontrollerad av säkerhetspolisen och utfrågad. Och någonstans så fanns det en mapp som blev för tjock och till slut så fick de väl nog. Hur gick det till då när du blev utkastad? Jag blev stoppad i passkontrollen på flygplatsen i Kairo och då fanns jag i deras dator. De tog mig åt sidan och sa att det här tar bara 5 minuter. Sen fick jag sitta och vänta ett par timmar i en korridor någonstans och blev förhörd av 2 säkerhetsagenter som själva inte hade en aning om varför jag var där. Sen fick jag sitta 48 timmar i ett förvar ihop med palestinier från Gaza, ihop med etiopiska flyktingar som hade då deporterats från Israel och skulle skickas hem till sitt hemland. Och jag fick sitta där utan kontakt med omvärlden i 2 dygn innan de skickade hem mig. Och utan en officiell förklaring? Ja. Vad tror du om Egyptens, nu efter att Mubarak har fallit, vad tror du om Egyptens förhållande till Israel och till konflikten mellan Israel och Palestina? Och framförallt särskilt med relationen till Gaza som gränsar till Egypten. Det kommer bli väldigt svårt för den egyptiska regeringen, vem som än tar över makten, att ignorera den egyptiska opinionen på det sätt som man har gjort innan. Alltså det finns ett väldigt starkt folkligt tryck för att man ska bryta relationerna med Israel, att man ska häva blockaden mot Gaza och så vidare. Och det kommer ju att krävas ganska hård kamp. Till och med Muslimska brödraskapet har nu sagt att man kommer att respektera alla internationella avtal. Man vill vara en respektabel kraft och ha goda relationer med USA och så här. Men den egyptiska opinionen är ju väldigt pro-palestinsk och ett mer demokratiskt Egypten kommer att betydligt avvika i sin linje mot Israel och Palestina mot vad Mubarak gjorde. Men det är fortfarande så att själva makten i Egypten går inte att lita på. Det finns en skillnad mellan makten i Egypten, vad de tycker och vad det egyptiska folket tycker. Ja, det är just den här frågan. Ja, det är ju ett råd av generaler som styr Egypten idag i praktiken. Och
de har ju egna intressen. Det finns även inom militären mycket kritik mot Mubaraks undergivenhet mot Israel och USA. Och det finns folk inom militären som vill stärka Egyptens position och status i regionen. Och bland annat genom att omförhandla fredsavtalet med Israel så att man får ha soldater på Sinai-halvön som nu är i praktiken demilitariserad. Och jag tror att man kan se hur militären försöker utnyttja också den här situationen genom att då för 2 veckor sedan så lät man ett 100-tal demonstranter storma Israels ambassad i Kairo. Det hade man lätt kunnat stoppa. Men man vill liksom sända signaler till Israel och USA att ni måste ge oss någon slags eftergift här, annars så kommer det folkliga missnöjet liksom att koka över. Det vill ni inte se. Liksom, så att. Men samtidigt så vill militären absolut inte ha någon konfrontation med Israel. Och man vill ju inte bryta de nära relationerna till USA som är en väldigt stor biståndsgivare till militären. Så man står ju helt klart i motsättning till vad majoriteten av folket vill. Nu tänkte jag ställa den svåraste frågan till dig under tiden medan ni i publiken funderar på vad ni vill fråga Per Björklund om. Min fråga till dig gäller, vad är det du vill ha haft en fråga som du inte har fått under hela den här tiden jag har frågat dig? Vad är det du vill säga som du inte har fått säga hittills? Jag tycker en fråga som väldigt få har ställt sig överhuvudtaget som det här gått ut, det är alltså, varför den här revolutionen i Egypten kom som en total överraskning, som en blixt för klar himmel för så många. Inte bara journalister och liksom allmänheten utan även för Mellanöstern-experter och forskare och statsvetare i Sverige och Europa och västvärlden. Alltså vad är det för något i våra tänkande och syn på arabvärlden som har gjort det så omöjligt att föreställa sig att även egyptier och tunisier och syrier vill ha demokrati och vill ha social rättvisa och är beredda att göra stora uppoffringar för det. Där någonstans skulle jag vilja se lite mer diskussion i samhället. Och det säger alltså Per Björklund, frilansjournalist som har gett ut den här boken Arvet efter Mubarak, Egyptens kamp för frihet.